Okej, kom igen här nu. Fasen, jag brukar duffa de här. Får inte duffa de här nu. Inte duffa. Nej, inte en sån där igen. Åh, vad trist. Känner ni igen det där? Duff eller topp. Det är vanligt från det här avståndet med den här klubban. När jag har mer vinkel på klubban. Och det kommer egentligen av att jag gör samma fel. Lägsta punkten i svingen är för tidigt. Så jag behöver lära mig att få lägsta punkten efter bollen. Så jag träffar bollen först och backen sen. Sen är det vinkeln på klubban som gör att bollen lyfts upp. Jag behöver inte hjälpa till någonting. Vi behöver lita på att klubban gör jobbet. Och för att hjälpa klubban att göra jobbet så kan jag justera uppställningen lite grann. Det vanligaste det är att man tänker att nu ska jag slå bollen uppåt så att man lutar sig lite bakåt för att hjälpa bollen upp. Men då ökar risken att träffa tidigt innan bollen. Lägsta punkten blir för tidigt. Så det jag gör det är egentligen att göra tvärtom. Jag tar lutar överkroppen framåt åt andra hållet. Jag får mer vikt på vänster då, men inte genom att jag skjuter höfterna till vänster, utan att jag lutar ryggraden till vänster. Se vad som händer då. Helt plötsligt så träffar jag senare i marken. Alltså kommer jag träffa bollen först och backen sen. Testar vi det. Bollen där. Sikta. Luta över kroppen. Bollen rent. Flyger upp. Bra resultat. Enkelt. Lycka till.